arenan och de ställer upp nu. Nummer 1, Andreas Bulldog. Nummer 3, Luther Nakwavas. Nummer 6, Josef Pinovas. Nummer 2, Dilabs Carlsen. Nummer 10, Andreas Givines. Nummer 14, Noah Fassel. Nummer 7, Christian Rasmussen. Nummer 5, Viktor Engard. Nummer 17, Mikkel Skott. Och nummer 17 igen står det här, Marcelo Randolf. Och nummer 18, Noah Schack Nielsen. Och Crystal Palace ställer upp med nummer 1, Joe Whitworth. Nummer 2, Trey Grant. Nummer 4, Ryan Wilson. Nummer 5, Ryan Bartley. Nummer 6, Joe Ling. Nummer 8, Kevin Gonzalez. Nummer 9, John Kimani Bordon. Nummer 11, Tayo Aradomolo. Nummer 12, Adomola Adebomi. Och 15, Kalien Rodney. Och till sist... Ute på Kniberg 5 har vi Stabäck tagit ledningen med 1-0 mot IF Brama pojkarna. Ha ha ha.
hade ju typ tagit en käftning bara, typ tagit en sån skit på det. Man hade inte den åkte ner. Då såg de typ, alltså de ser grå ut och luktar så vidrigt. Ja, han går så inne och testa. Han bara, vad har vi då? Konoma. Tack.
Thank you.
vad du kör, vad fan bantar den där på? Jaha. Undra. Come down.
8 Kevin Gonzalez i Mr. P. www.solidtango.com. Där kan ni få massa godbitar som ni kan köpa och titta på efteråt. Alltså www.solidtango.com. Thank you.
att du är väg att säljas nu igen. Nej, jag får då få dem på 850 000. Jag har ingen aning. Men nej, det är ju svar. Det är hela tiden. Men fyra är ingen aning. Thank you.
Thank you.
Andreas Bredal som kvitterar för Nordkälla. 1-1. Thank you.
Thank you.
Då har vi en varning tidigare utdelad till nummer 3, Noah Watson i Crystal Palace. Ute på kliver här har ett slutresultat där Stabäck vann över IFK Brommapojkarna med 2-1.